Pernilla Wahlgren försvarar Bianca Ingrosso efter ministerns hårda attack, oskyldig enskild individ. Klimat- och miljöministern Romina Pourmokhtari kallar Bianca Ingrosso för en problematisk förebild för landets unga i en ny intervju. Nu går mamma Pernilla Wahlgren till försvar. Klimat- och miljöministern Romina Pourmokhtari, 27, gick till en hård attack mot influensen och entreprenören Bianca Ingrosso, 28, i en intervju med Dagens Industri som publicerades under torsdagen. I intervjun kallar hon Bianca för en problematisk förebild för landets unga på grund av sin livsstil. Jag har väldigt svårt för livsstilen som hon torgför, säger hon bland annat. Om alla som följer henne skulle leva på det sätt som hon gör, hade jag inte kunnat sova mer, för jag hade behövt jobba så hårt. Pernilla Wahlgren försvarar dottern Bianca Ingrosso efter ministerns hårda attack. Nu går Biancas mamma, artisten och programledaren Pernilla Wahlgren, 55, ut och försvarar sin dotter på Instagram. Hon hänvisar till en kolumn i Aftonbladet där journalisten Irena Possar ställer frågan, sen när ska vi lägga mer ansvar på Bianca Ingrosso än på ministrar? Pernilla håller med Irena och tillägger, en minister i regeringen som lägger skuld på en oskyldig enskild individ. När blev Bianca Ingrosso ensamt ansvarig för miljö- och klimatfrågan?